Tack så mycket för sången och tack Tobbe för ditt vittnesbörd. Jag hade ingen aning om att vi skulle få möta dig idag och med din bakgrund och ni som vet att jag jobbar som pastor inom kriminalvården förstår att det kändes extra i mitt hjärta. Att få se frukten av kollegors arbete på andra anstalter, helt fantastiskt. Berörde mig oerhört djupt. Så här, Pelle pratade förra veckan om gemenskap. Maria antydde det i inledningen. Och det som liksom fastnade hos mig när jag var inte här, men jag tittade efteråt som vi kan göra på YouTube. Så fastnade just den här att gemenskapen i sig själv, vår gemenskap, blir ett budskap till vår omvärld. Gemenskapen som vi har är ett budskap till omvärlden. Och vad är det som gör gemenskapen i en församling unik? Jo, det är ju den helige ande. Det är ju det som gör vår gemenskap unik från annan gemenskap. Och jag tror att det bara är genom den helige ande som vi kan bli den gemenskap som Gud drömmer om att vi ska vara. Är du med? Genom den helige ande kan vi bli den gemenskap som Gud drömmer om att vi ska vara. Den vers som Maria läste, jag ska läsa den också. Det visste jag inte heller att vi hade valt från The Message. Det är inte varje söndag vi gör det här i kyrkan. Men det hade vi båda gjort idag. Men först läser vi första Korintherbrevet 12, vers 7. Som den står i Bibel 2000. Ja, det är den. Du hade rätt, Mäcke. Nästa. Hos var och en framträder anden så att den blir till nytta. Hos var och en framträder anden så att den blir till nytta. Då står det. Vi ber tillsammans. Herre, jag vill bara tacka dig för den här stunden. Jag vill tacka dig för att ditt ord har all möjlighet att förvandla människors liv. Och nu skulle jag vilja be att ditt ord förvandlar mitt liv den här stunden. Jag skulle vilja be att ditt ord förvandlar vår gemenskap. Och gör oss ännu mer, lite mer likt den gemenskap som du drömmer om. Helige ande, vi vill välkomna dig den här stunden. Tala till oss och forma oss. Vi ber så i ditt namn. Amen. Tala om gemenskap och att tala om den helige ande. Allas andliga andens all. Nu är jag snurrig. Allas andliga gåvor, försöker jag säga. Och det var snurrigt igår, eller i fredags, när jag skulle lägga ut om gudstjänsten. För då snurrade jag till det och skrev alla andens gåvor. Ja, det är ju ingen motsättning att tala om alla andens gåvor och att tala om allas andliga gåvor. Jag tänker att det hänger ihop. I The Message, som vi ska läsa om alldeles strax lite mer. Eller i första Korintherbrevet kapitel 12, överhuvudtaget, vilken översättning du än använder. Så skriver ju Paulus om gåvorna. Och han gör det ju till en församling, till en kyrka som, ja, som vi. Det var inte till oss, men en annan församling i Korint. Och han gör det ju därför att han har ett ärende och ett syfte. Och jag ska antyda lite om det om en liten stund. Men han skriver ju om kroppen. Om gåvorna. Och hur gåvorna har en tydlig koppling till gemenskapen. Till församlingen. Men vi ska läsa lite till ifrån kapitel 12. Och jag vill läsa ifrån vers 25. Och så några verser framåt och jag hoppar lite i texten också. Men vers 25-27 och det är nästa bild då, där jag precis. Då står det så här. Guds sätt att foga samman kroppen till en enda helhet är ett mönster för vårt liv tillsammans som kyrka. Alla delarna är beroende av alla de andra. Både de delar
Det är mycket prat om och de som sällan nämns. Både de som syns och de som hamnar i skymundan. Och så hoppar jag lite och så står det. Ni är Kristi kropp. Det är vad ni är. Glöm aldrig detta. Först när du accepterar din del i kroppen förstår du meningen med den uppgift som Gud har gjort, har gett dig. Jag älskar den här formuleringen. Kroppen. Det är så vackert. Guds sätt att foga samman kroppen till en enda helhet är ett mönster för vårt liv tillsammans som kyrka. Kroppen är ett mönster för församlingsgemenskapen. Och jag tänkte det att det här med gåvor. Man skulle kunna tänka sig att gåvorna, de är som satelliter som skickas ut i rymden och skickar signaler ner till oss på olika sätt. Nej, gåvorna sitter ihop i en kropp. Gåvorna hänger samman i en gemenskap. Kroppsdelarna sammansatta, beroende av varandra och med syfte att vara till nytta, till glädje, till hjälp för varandra. Det är bilden. Det är det ni är, skriver Paulus. Och hela det här kapitel 12 så är det så tydligt att vi får inte se ner på varandra. Liksom bilda olika tankar om att det finns bättre eller sämre. Det finns A och B-lag. Vi får se istället att vi är beroende av varandra. Och vi ska göra vad vi kan för att hedra och lyfta fram varandra i kroppen. Paulus hade ett budskap när han skrev första Korinthierbrevet. Och jag tänker att hans budskap, det var till en situation där det var lite rörigt. Det verkar varit så i församlingen i Korint. Man använde gåvorna lite hejvilt och hur som helst. Och det behövdes liksom hållas ihop på ett bättre sätt. Man behövde se att gåvorna skulle tjäna en gemensam sak. Att de skulle användas i ödmjukhet och kärlek till medmänniskorna. Det var liksom situationen i Korint. Och jag tänker att det är inte riktigt det som är vår utmaning. Att vi använder gåvorna lite för hejvilt. Och jag tänkte, vad skulle Paulus ha skrivit om han skrev till oss? Har du funderat på det? Vad skulle Paulus skrivit om han skrev till Hjortensbergskyrkan? Fundera vidare på det. Jag ska bara säga två saker som jag tänker på att han kanske skulle ha skrivit. Maria sa att jag skulle lägga ut teologin lite grann. Ja, det är kanske teologi det här, men det är inte så komplicerat. För jag tror att Paulus skulle ha skrivit kanske någonting i stil med att gör inte det här med andens gåvor så svårt. Krångla inte till det. Jag tänker att det finns en risk att vi har krånglat till det lite väl mycket när det gäller att tala om andens gåvor. Ibland så försöker vi ju räkna efter hur många det finns. Va? Och så tar man fram den här texten i första Korinthierbrevet 12. Och så räknar man att det finns 9 andliga gåvor. Och så säger nej, det finns ju ett antal i Romarbrevet kapitel 12 också. Ja okej, okay, ja, då finns det 16-17. Och så är det någon annan som har räknat ut att nej, men tittar man i hela Bibeln så kan det nog finnas i alla fall 30 andliga nådegåvor. Och så kan man hålla på så där och försöka hitta liksom mönstret och systemet och se hur det ska liksom försöka räkna ut liksom hur många gåvor har Gud egentligen gett oss som församling. Men tänk om vi tänker fel. Tänk om det här bara är exempel på uttryck som Gud ger. Tänk om andens gåvor är i ett ännu mycket större mångfald och flöde än vad vi kanske gör det till ibland. Tänk om vi skulle se att i de situationer som vi befinner oss i så vill Gud ge oss de gåvor som vi behöver för den situationen som vi är i. Eller kanske en medmänniska får Guds nåd och en gåva där vi är. Ibland så har vi fastnat i de här, liksom man ska försöka se om det nu finns 9 andliga gåvor eller 16, 17 eller om det var 30 eller hur det nu är. Alltså vilken är då min gåva? Vad har Gud gett mig? Ja, och jag vet inte. Jag är inte säker på att Gud har gett mig någon gåva. Det står i Bibeln att alla har fått andliga gåvor men jag fick nog ingen. Och jag tänker det blir så lätt att vi liksom
hamna lite under någon slags bild av att det ska vara på ett visst sätt. Och det ska se ut på ett visst sätt. Och vi ska hitta vår gåva. Och så tänker jag, nej men jag tror att Gud vill ge oss det vi behöver när vi behöver det. Om vi lever öppna för Gud, öppna för den helige ande. Om jag är ute och liksom rör mig och så möter jag en människa som behöver barmhärtighet. Och så har jag kommit underfund med att nej, men min gåva den är kreativ, jag är kreativ människa. Synd, då kunde jag inte hjälpa dig för jag hade ju inte den gåvan. Förstår vi? Det kan lätt bli att det blir absurt när man gör en sån bild. Men jag tänker att jag tror att Gud vill ge oss det vi behöver när vi behöver det. Om vi vågade öppna upp vårt tänkande och säga att vad vill du ge mig idag för den människa eller det sammanhang som jag ska möta idag? Så tror jag att vi skulle kunna få se mycket mer av hur Gud använder oss och utrustar oss på en mängd olika sätt. Är ni med mig? Tänk om man skulle skriva, krångla inte till det. Öppna upp för den helige ande att vara verksam i ditt liv. Låt anden ta sig de uttryck som du behöver i den situation du är i. Jag tänker att det kunde vara någonting som han skulle kunna skriva in i vår situation. Jag vet inte om du håller med mig. Men kanske skulle han också skriva, våga tro att Gud använder dig. Våga tro att Gud använder dig. Lite grann så har nog de andliga gåvorna också koppling till förväntan. Att vi förväntar oss. Att vi går in i en dag med en förväntan och en överlåtelse. Gud, använd mig idag. Men om vi gör det så måste vi också inse att om Gud börjar verka i våra liv så kommer han också gå utöver det vi klarar i egen kraft. Det är det som är andens gåvor, eller hur? Att ge oss förmågor utöver och bortanför det som jag normalt själv skulle kunna klara av. Då måste jag också vara beredd att gå utanför min comfort zone. Då måste jag också vara beredd att gå utanför det precis vanda och trygga som jag har vant mig vid i mitt liv, eller hur? Om den helige ande börjar verka i mitt liv så måste jag också vara beredd att släppa taget. Det är läskigt. Men jag tror att Gud, eller jag tror att Paulus skulle kunna skriva till oss. Våga tro att Gud vill använda dig. Och våga se att han redan använder dig. Som sagt, jag visste inte att Tobbe skulle ha sitt vittnesbörd idag. Men jag skulle berätta för er, tänkte jag, att jag hade en sån resa när jag blev pastor. Jag fick ta steg ut i någonting som jag inte kände till. Så var det från början när jag bejakade kallelsen att tjäna som pastor. Och sen var det så att för kanske 5-6 år sedan när jag satt i ett medarbetarsamtal med vår dåvarande ordförande Lennart Nylander. Så ställde han ofta frågan i de där samtalen. Liksom, vad tänker du om framtiden då? Vad drömmer du om? Liksom? Och hur ser du din utveckling? Och så där. Ja, kanske man gör ett medarbetarsamtal. Och då hade det ramlat ner en tanke i mig. Lite innan. Och då hör jag mig själv säga till Lennart att ja, den dagen som René Sköld, som då var kriminalvårdspastor här i stan. Den dagen han går i pension, jag hade ingen koll på liksom när han hade tänkt göra det. Men den dagen, då ska jag nog pröva tanken om inte jag ska söka tjänsten efter honom, sa jag till Lennart. Och så gick det några år och sen våren 2021, då hade René kommit dit att han ville gå i pension på heltid. Och han sa upp sig från sin tjänst. Och jag prövade tanken inför Gud. Och fick frid över det. Och skickade in en ansökan. Och prövades inför de som intervjuade mig. Och de tyckte på något sätt att det här går vi vidare med. Så jag fick erbjudandet att jobba i kriminalvården. Och jag tackade ja till det. Och så inser jag då i oktober för 1,5 år sedan att jag har ingen aning vad jag har gett mig in i. Jag har ingen aning hur det kommer kännas att gå in i den miljön. Om jag kommer liksom connecta med personal och med klienterna, med killarna som sitter.
Jag hade verkligen ingen aning. Jag visste inte ens vad jag riktigt skulle göra där inne. Alltså hur det rent praktiskt skulle gå till, menar jag. Jag förstod att jag skulle träffa människor, men liksom, hur skulle det gå till? Hur skulle jag jobba? Jag visste verkligen ingenting av det. Och jag inser att jag tog verkligen ett steg in i någonting som var utanför vad jag tidigare visste att jag klarade av. Men jag hade bett och jag hade känt andens bekräftelse och ledning i det jag gjorde. Och det ledde mig in i den här tjänsten. Men det krävdes tro att gå på det som lades ner i mitt hjärta. Och jag tänker att det är så det är för oss. Och jag tror att Gud lägger ner saker i våra hjärtan oftare än vad vi ibland erkänner. Jag tror att det är så med mig också. Jag tror att Gud har lagt ner saker som jag inte riktigt har erkänt att för mig själv. Liksom, att det var något Guds tanke. Det var något som Gud ville. Men jag tror Gud jobbar så. Han lägger ner någonting i våra hjärtan. Och det kanske utmanar oss. Det är bortanför vad vi är vana vid. Våra erfarenheter. Vad vi kanske är bekväma med. Men våga tro att Gud vill använda dig. För det vill han. Gud vill använda dig. Gud vill låta sina gåvor vara verksam genom ditt liv. Ibland är det på nya områden. Ibland är det på nya marker där vi inte har vår bekvämlighetszon riktigt. Men det är också då det kan bli spännande. Jag ska läsa den här versen igen då som Maria inledde med. Första Korintierbrevet 12, vers 7. Så vi tar nästa bild. Ja, nästa åt andra hållet. Exakt. Alla får något att göra som visar vem Gud är. Alla är med och alla drar nytta av det. Anden delar ut alla möjliga slags förmågor till alla möjliga slags människor. Och så kommer det. Mångfalden är underbar. Bra va? Alla får gåvor som har till syfte att visa vem Gud är. Det är ju superbra. Anden vill ge oss gåvor som visar vem han är. Ibland så får vi ju kramp. Hur ska jag berätta om min tro? Hur ska jag vara ett vittnesbörd för andra? Hur ska jag kunna dela med mig av det här som jag själv har känt så nära och tydligt med tron i mitt liv? Det står att anden ger alla gåvor som visar vem han är. Lugn och fin i båten. Gud vill ge dig det som kommer visa människor vem han är. Det är bra, tycker jag i alla fall. När du använder de gåvor som den helige ande ger till dig så blir du ett vittnesbörd för din omgivning. Vi får öppna upp för den helige ande så att hans gåvor kommer i funktion. Och då tänker jag inte att du ska börja begränsa vilken var då min gåva nu av de här 9 eller 15 eller 30. Utan vad behöver människor i min omgivning? Vad behöver jag för att möta de behov som finns omkring mig? Jag har delat det här i något sammanhang, men jag har en bön när jag åker ut till anstalten på morgnarna. Jag brukar vara det på förmiddagar, tisdag och torsdag. När jag åker ut dit så ber jag alltid den här bönen. Gud, låt ditt ljus lysa genom mitt liv. Därför jag vet att jag kan gå in där och jag kan klappa någon på axeln och säga något skojigt eller uppmuntra någon för stunden. Det klarar jag säkert av. Men jag vet att om det ska göra skillnad på riktigt i människors liv. Precis som det gjorde i Tobbes liv när han mötte Irma. Irma kunde uppmuntra Tobbe. Men hon kunde inte göra skillnaden. Hon kunde inte rena Tobbe och sätta honom fri ifrån det som var liksom hans kamp. Då är vi beroende av Gud. Jag vet det. Och jag ber den bönen varje dag. Gud, låt ditt ljus lysa genom mitt liv idag.
Och i somras när jag var inne på gemensamhetssektet vi har där, så sitter jag i ett samtal med en av killarna där. Han var väldigt glad, öppen och trevlig, och vi pratade mycket. Och så säger han liksom mitt i något annat vi pratade om, så säger han, by the way, liksom, förresten, du vet att det lyser om dig, va? Och jag bara hajade till. Vad menar du? Jo, när du kom in på avdelningen, jag såg det första gången du kom in, så löste det om dig. Och så blev det liksom för mig bara ett kvitto på att okej, Gud har gett mig den gåvan. Att jag får lysa ditt ljus över de här killarna. De som öppnar upp, de kommer se ditt ljus. Inte för att jag är märkvärdig eller något slags helgon. Tvärtom. Men för att den gåvan blev gett till mig. Att få lysa och visa något om vem Gud är. Och den här killen hade sett det. Fortsätter den här texten med: alla är med och alla drar nytta av gåvorna. Alla är med. Hur många gånger står det alla här? Jag har inte räknat. Du kan roa dig med det om du tycker att jag är långsam. Det står ju alla hela tiden. Alla, alla, alla. Aldrig står det någon enstaka, den utvalda. Alla, alla, alla. Alla har, alla är med och alla drar nytta av gåvorna. Alla är med och alla drar nytta av gåvorna. Gåvorna är i första hand inte för vår egen skull. Gåvorna är i första hand för gemenskapens skull och för världens skull. Ja, kanske finns det några gåvor vi ibland får för vår egen skull. Och vi kan få frid för vår egen skull. Den helige ande kan ge oss saker som är för vår skull, absolut. Men de flesta gåvor, och när vi får vara, så tror jag anden syftar till att vi ska få vara i tjänst för andra. Och så står det, anden delar ut alla möjliga slags förmågor till alla slags människor. Om du hade suttit och tänkt att det här låter ju fint och det passar nog många andra här inne, de bredvid mig passar det. Men du hade kanske fortfarande en tanke att jag är för ung. Eller jag har för kort hår. Eller jag är lite för vindögd. Anden delar ut alla slags möjliga, alla slags förmågor till alla möjliga slags människor. Alla möjliga slags människor. Gud är en god Gud. Tänk vad många gånger vi är diskvalificerade. Tänk vad många gånger religionen diskvalificerar människor. Tänk att vi i kyrkan också har diskvalificerat varandra. Det är ju sanningen. Gud hjälp oss att sluta med det i så fall, om vi fortfarande har sådana tendenser. Därför den helige ande delar ut alla slags förmågor till alla möjliga slags människor. I veckan så var jag på en av avdelningarna på anstalten. Och så kommer en kille fram till mig. Jag har haft kontakt med honom innan. Och så säger han så här till mig: du Andreas, han är, jag vet inte, men han är, jag känner ingen som har så mycket energi som han. Han slår Pelle i hästvägen när han kommer in i ett rum. Pelle kan ha mycket energi, men den här killen, han har otroligt mycket energi. Och han är så på hela tiden och glad och trevlig och positiv. Och så kommer han in och säger: Andreas, du, jag ska, kan du be för oss? Jaha. Jo, jag ska flytta ihop med, och så var det en kille, vi kan kalla honom för Anton. Jag ska flytta ihop med Anton, vi ska dela rum. Kan du be för oss? Jaha, så säger jag, okej, vi kan kalla honom för Linus. Okej, det är klart jag ber Linus, självklart. Och så säger jag, och vill Anton vara med, då kan vi be för honom också. Ja, det är okej, säger han. Och så ställer vi oss där mitt i köket då, på avdelningen där de bor. Då. Ställer vi oss i köket där, håller om varandra. Och så ber vi en bön för att de ska flytta ihop och dela bostadsrum. Vi kanske ber i 25 sekunder. Intensivt och bra och rakt på. Och så är det klart. Och så drar de iväg för de ska till gymmet. Och så tänker jag, den här killen, han är ju använd av Gud där inne.
Han sprider ju tro omkring sig så det slår gnistor. Så rakt på. Du kan väl be för oss. Vi ska flytta ihop. Snacka om vardaglig, liksom utifrån deras vardag. Problematik. Det är klart vi kan be. Och så ber vi. Och jag tänkte så här, liksom, vad var det för gåvor som var i funktion där? Ja, jag vet inte riktigt. Men jag upplevde väldigt starkt att den helige ande gjorde någonting genom den här killens frimodighet. Jag kan inte sätta ordet på vad han hade för gåva. Men jag är helt övertygad om att Gud använde honom där för att skapa tro hos sin rumskamrat om att det här blir bra. Eller sin blivande rumskamrat. Det har hänt ganska många gånger att jag har suttit i samtal. Och så har killar berättat vad de har varit med om. Det kan vara alla möjliga saker. Något de har upplevt själva. Eller något de har sett. Något bönesvar de har upplevt. Och så när de har berättat det här. Liksom, jag tänker, wow, vad Gud, du verkar starkt här. Så kommer det en ganska lång harang av svordomar på slutet. Och så tänker jag. Intressant. Du verkar ju i en mångfald av människor. Jag tänker kanske inte att det är liksom nödvändigtvis det vi ska predika, att vi ska ha långa haranger med svordomar. Men jag tänker att Guds ande är inte begränsad att verka i människors liv. Guds ande är inte begränsad att vara verksam i människors liv. Mångfalden är underbar, hörni. Det är inte mina ord. Det kommer från The Message översättning. 1 Korintherbrevet 12:7. Mångfalden är underbar. Min fru Lina har inpräntat i mig att gör man samma sak, då får man samma resultat i slutändan. Vill man ha ett nytt resultat, då behöver man göra någonting nytt. Klokt. Idag ska vi göra någonting nytt som inte jag brukar göra. Wow. Så är det. Jag tänkte att vi idag ska få ge respons till vad Gud har talat till dig idag. Jag skulle vilja få be för dig som önskar det idag. Eller vi ska be tillsammans. Jag kommer be dig ställa dig upp om en liten stund. Om du längtar efter att den helige andes gåvor skulle få bli ännu mer verksam i ditt liv. Att ditt liv skulle få vara ännu mer utflöde av den helige ande. Så att människor omkring dig kan få se lite mer av vem Gud är. Vi har haft, jag kan inte säga exakt hur många gånger. Kanske 3, kanske 4 gånger. Det är mer än 2 i alla fall. Så har vi haft i våra gudstjänster genom x antal år här bakåt. Så har vi haft profetiska budskap. Alltså någon person som har upplevt att här har Gud en hälsning till oss som gemenskap. Så har vi haft en hälsning ungefär liknande varandra men lite olika uttryck. Att Guds ande vill ge och utrusta oss med mer av andens gåvor om vi bara vill ta emot. Och jag tänker, det måste betyda att Gud vill ge oss mer. Och jag skulle vilja ge möjlighet till dig som önskar det, att vi ber en enkel bön om att den helige ande ska få utrusta dig, att ditt liv ska få vara ännu mer fyllt och ännu mer ha ett utflöde av den helige ande, av Guds kärlek och nåd, av ljus, av frid, you name it, till de människor som du möter i församlingsgemenskapen, bland oss, eller hemma, eller på arbete eller skola. Helt enkelt en bön om det. Så om du längtar, så ska vi avsluta så. Musikteamet, ni kan komma fram för ni ska få sjunga efter jag har bett den här bönen eller vi har bett tillsammans. Men jag bara vill inbjuda dig. Om du har en längtan i ditt liv idag, jag vill faktiskt ge respons på det här. Jag vill få be Gud konkret. Så varsågod och bara res dig upp så ska jag be en enkel bön över ditt liv.
Om du inte reser dig upp, så bara var med och be nu för de som reser sig upp. Du kan sträcka ut din hand mot någon som är i närheten om du vill. Och bara var med och be och välsigna. Helige Ande, vi står inför dig. Herre, vi på ett enkelt sätt vill bara uttrycka vår önskan och vår längtan. Att du skulle fylla oss på nytt. Att du skulle rusta oss på nytt. Så jag ber, helige Ande, utgjut din närvaro ibland oss. Fyll oss. Rusta oss. Öppna upp våra ögon. Frigör vår fantasi. Ta bort vår försiktighet och vår bekvämlighet. Herre, jag ber. Låt oss få bli en gemenskap. Låt oss få bli människor, kroppsdelar i kroppen som får lysa för andra människor. Helige Ande, vi är beroende av dig. Vi kan göra mycket i oss själva, men det som verkligen spelar roll på riktigt, där behöver vi dig. Så rusta oss. Jag ber, helige Ande, kom. Kom till var och en den här stunden. Med alla möjliga förmågor. Till alla möjliga sorters människor. Så vi får en underbar mångfald. I Jesu namn. I Jesu namn.